fucking gör någonting. Livet är lite som ett sånt här rullband. Om du går i motsatt riktning, så oavsett hur långt du går, så kommer du alltid stå på samma plats. Väljer du att stanna upp, så kommer du förmodligen hamna efter. Det finns bara ett sätt att ta sig fram, och det är genom att grinda. Och det är vad vi ska prata om idag. Fucking gör någonting. Allting började för flera år sedan när jag ville bli rappare. Folk kollade på mig och bara, vadå rappare? Vad fan ska han rappa om? Det var liksom alltid någon som sa, du kan inte, du borde inte. Vem tror du att du är? Men jag ignorerade all negativitet, jag gjorde min grej. Jag hittade något jag älskade, något jag brinner för. Och jag slutade aldrig någonsin tänka, fucking gör någonting. Tiden gick och jag bara, yo, jag ville bli DJ. Så jag lärde mig DJ, jag började spela på nattklubbar. Men det kändes någonstans som att jag typ var tillbaka på ruta ett. Det var alltid någon som sa, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Men återigen så ignorerar jag all negativitet. Jag hade hittat någonting mer som jag verkligen, verkligen, verkligen älskar att göra. Och någonstans så slutade jag aldrig att tänka, fucking gör någonting. Men efter ett tag så hamnade jag tillbaka på det här rullbandet. Jag gick och gick och gick, men jag tog mig aldrig framåt. Jag tror helt enkelt någonstans att jag hade slutat utvecklas. Jag behövde göra någonting. Så jag packade mina väskor, allt jag ägde och hade, och jag flyttade till Dubai. Och även om det kändes som att det var många hemma som hejade på mig, så kändes det också som att jag var tillbaka på ruta ett. Det var alltid någon som sa, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Men jag återigen så ignorerade jag all negativitet, spelade på några av Dubais största nattklubbar. Livet var fett. Men återigen så kändes det som att jag var tillbaka på det här löpbandet. Jag hade slutat utvecklas, jag behövde göra någonting. YouTube. Så jag började göra YouTube-videos som egentligen ingen kollar på, men jag tyckte det var riktigt jävla kul. Men det kändes också som att jag var tillbaka på ruta ett. Folk sa, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Men återigen så ignorerar jag allt det här. Fortsatte jobba, jobbade förmodligen hårdare än någon annan. Och idag så sitter vi på 195 fucking tusen prenumeranter. Och det är för att jag aldrig slutat tänka, fucking gör någonting. Efter det här så flyttade jag hem till Sverige, blev signad utav ett av världens största skivbolag och blev signad artist. Och även om många hejar på mig, så kände jag återigen att jag var tillbaka på ruta ett. Folk sa, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Men jag skete det, jag släppte musiken som var 10 miljoner på Spotify och jag slutade aldrig tänka, fucking gör någonting. Till och med i år när jag ska göra Melodifestivalen, så känns det som att folk säger, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Betyder det att jag är tillbaka på ruta ett? Nej, alltid, oavsett vem du är. Så fort du väljer att gå framåt, så kommer folk säga, du kan inte, du borde inte, vem tror du att du är? Om du är missnöjd med din situation just nu, då vill jag att du ställer upp och går till närmaste spegel. Jag vill att du tittar rakt in. Det enda som stoppar dig från dina drömmar, det är exakt det du kollar på just nu. Alla stora YouTubers som du kollar på har någonting gemensamt. De hade en dröm, en idé, en vision som de gjorde till verkligen. De fucking gjorde någonting. Summan av kardemumman är att ingen kommer göra någonting åt dig. Om du nöjer dig med att bara gå, då kommer du alltid stå stilla på rullbandet. Men till dig där ute som vill ta dig framåt, gå mot strömmen, utmana dig själv, jobba arslet av dig. Fucking gör någonting.